Hej och välkomna till Folkkyrkans bibelskola. Vi ska ta och titta på Romarbrevet och idag ska vi beröra första kapitlet. Romarbrevet tycker jag kan vara lite trickigt ibland. Och vi ska gå in och titta på de här lite trickiga bitarna så småningom. När jag gör de här bibelstudierna så går jag går ner till grundtexten och tittar ord för ord och översätter. Det går faktiskt, idag klarar Google Translate ganska bra grekiskan faktiskt. Men man får ju vara lite försiktig ändå. Men jag tittar på vilka ord som används, var brukar de här orden användas. Och sen framförallt så måste man försöka lyssna till den helige ande, vad den helige ande säger. För det är ändå den helige ande som ska leda oss in i hela sanningen. Och ni vet ju som har lyssnat mycket till mig att det finns ju ett antal saker som man faktiskt måste ifrågasätta. Och inte bara liksom bokstavstroget försöka läsa Bibeln rakt upp och ner. För det blir inte rätt alla gånger. Utan det finns ett antal saker som man behöver lyfta fram och titta på. Och jag tror att det är ganska bra att ha lite, om man är intresserad, ha lite djupare kunskap om vad det handlar om faktiskt här. Så att jag utgår då från reformationsbibeln och sen så gör jag korrigeringar utifrån det som jag hittar i grundtexten som jag tycker skiljer sig. Så att vi ska börja med Romarbrevet, första kapitlet, vers 1. Och här kommer det ju vara diskussion då kring judarna. Det kommer vara mycket diskussion kring lagen. Och vi måste komma ihåg att vi måste titta på detta nu, att när Paulus skriver detta så är det före domens dag år 70. Det är ganska viktigt att ha klart för sig, för att det som upptar stor del utav tankarna under den här tiden innan år 70 är ju, vad är det som kommer att ske, hur kommer det att gå, vad kommer att ske, vad sker när domen kommer då? Så vers 1 så säger han så här, han säger egentligen Paulus, slav till en smorde, kallad till apostel, avskild till att predika det goda budskapet från Gud. Alltså han, ibland egentligen står det ju kanske tjänare, men han, alltså hans tjänande roll är som en slav. Det är liksom det som Gud bestämmer över honom, det är det som gäller. Så att han ifrågasätter inte vad Gud säger till honom att göra, utan han gör detta. Och han är avskild då till att predika. Alltså evangelium betyder de goda nyheterna eller det goda budskapet. Det är ju någonting väldigt, väldigt positivt, va? Vers 2. Budskapet som han har utlovat genom sina profeter i de heliga skrifterna. Och då hänvisar han nu då till Septuagintan och skrifterna i flertal. Det handlar ju om att de hade ju sina bokrullar. Det är ju därifrån det här kommer då, va. Och de var heliga i det gamla förbundet. För de var styrande dokument i det gamla förbundet. Vers 3. Budskapet om hans son som är född av Davids säd efter köttet. Han ställer liksom upp grunden här, ja, de var ättlingar till David alltså Jesus är då en ättling till David i nedstigande led då. Och så fortsätter han då om Jesus då, som med kraft är bevisad att vara Guds son enligt den helige ande genom uppståndelsen från de döda, Jesus Kristus vår Herre. Så det han säger är att genom att Jesus uppstod från de döda så är han bevisad att vara Guds son. Och detta är ju helige andes kraft då, va? Vers 5. Genom honom har vi fått nåd och apostlatjänst. Alltså vi har fått ett uppdrag för att bland alla folk föra dem till trons lydnad för hans namns skull. Bland dem är också ni kallade av Jesus Kristus. Nu riktar han sig direkt då till de som är i Rom. Vers 7. Till alla de som är i Rom, Guds älskare, kallade till att vara heliga. Nåd vare med er och frid från vår Gud, vår Fader och Herren Jesus Kristus. Vi är alltså kallade, och det gäller ju även oss då, av Jesus till att vara heliga. Är ni med?
Vers 8. Först tackar jag min Gud genom Jesus Kristus för er alla, att man talar om er tro i hela världen. Här överdriver Paulus. Möjligtvis hade de talat om det i hela romarriket, men inte i hela världen. Men han använder grundordet som är faktiskt kosmos. Men ibland så är det vissa överdrifter, det gör ju vi med. Och så säger han vers 9. För Gud är mitt vittne att jag tjänar i min ande i evangeliet, alltså de goda nyheterna om hans son. Att jag ständigt nämner er i mina böner och alltid ber jag att nu på något sätt genom Guds vilja ska lyckas komma till er. För jag längtar efter att få träffa er. För jag ska få dela med mig någon andlig nådegåva åt er så att ni blir styrkta eller blir mer fasta i tron egentligen, om vi ska gå ner i grundtexten där. Så att det han säger är att de här andliga gåvorna, de befäster tro. Så att de andliga gåvorna är någonting som är bra, det gör att vår tro blir starkare. Vers 12. Och det är att jag tillsammans med er ska få tröst, står det i våra biblar här då. Men jag tycker det engelska ordet comfort omfattar så mycket mer. Det är liksom någon form av välbefinnande kanske man skulle kunna använda som översättning istället. Genom vår gemensamma tro, både er och min. Och nu vill jag inte, bröder, att ni ska vara ovetande om att jag många gånger har planerat att komma till er. För jag skulle kunna få någon frukt också bland er, som bland de andra hedna folken eller nationerna egentligen. Men jag har hittills varit förhindrad. Eller om vi tittar i grundtexten så står det att jag har varit förbjuden att komma till er. Alltså den helige ande har stoppat alltså. Och sen vers 14. Jag har skyldigheter både mot greker och barbarer, både mot visa och ovisa. Därför är jag redo så långt det beror på mig att predika de goda nyheterna också för er som är i Rom. För jag skäms inte för Kristi evangelium, för det är Guds kraft till frälsning för var och en som tror, först för juden och så också för greken. Så nu börjar han komma in i det här berörandet mellan judar och hedningar då. Vers 17. För i detta är Guds rättfärdighet uppenbara från tro till tro, som det står skrivet. Den rättfärdige ska leva av tro. Och han går här in och hänvisar till en av de gamla profeterna, Habakkuk 2:4. Och så kommer vers 18. För Guds vrede uppenbaras från himlen över all ogudaktighet och orättfärdighet hos människor som i orättfärdighet håller sanningen tillbaka. Och nu börjar han då hänvisa till den kommande domen år 70. Den kommande resonemanget rör nu i första hand det vi kommer se nu, judarna och deras vandring med Gud i det gamla förbundet. Så vi måste liksom ha det klart för oss att han talar väldigt mycket om det som skedde i det gamla förbundet. Men nu gäller det nya förbundet då. Och du säger så här, vers 19. För det som kan förstås om Gud är uppenbarat bland dem, för Gud har uppenbarat det för dem. För hans osynliga väsen, hans eviga makt och gudom kan förstås ända från världens skapelse och ses klart genom det som är skapat, så att det är utan ursäkt. För när de kände Gud, alltså, och det här ordet här, gnosko, det är egentligen mer att ha kunskap om Gud. Det är inte det här att ha en personlig relation. Man kan också använda det ordet i vissa av de lägena. Men när de visste alltså vem Gud var, så ärade de inte honom som Gud. Inte heller var de tacksamma, utan blev fåfängliga i sina tankar. Och deras oförnuftiga hjärtan förmörkades. Vers 22. Det påstod sig vara visa, men det blev dårar. Och bytte ut den oförgängliga gudens härlighet mot en bild som liknar en förgänglig människa, fåglar och fyrfota djur och kräldjur. Alltså han pratar här om avgudabilder. Idag ser vi exempelvis buddabilder på väldigt många ställen i väldigt många hem. Och det är ju en form av avgudabild, va? Och ibland kan man ju faktiskt fundera på man har nästan gjort Bibeln till en avgud i vissa lägen, när man tycker att ja, men den är så viktig, så att det är nästan den man tillber istället för att tillbe den helige ande och Jesus då. Så vi får vara lite försiktiga, och det är väl någonting vi var och en ska fundera på. Har jag några avgudar i mitt liv?
Och det är väl någonting som också är väldigt lämpligt när vi tar nattvarden så småningom här, att fundera liksom det här. Ja, vad, är det någonting som jag sätter högre än Jesus? Därför utlämnade också Gud dem i deras hjärtans begär åt orenhet till att förnedra sina kroppar med varandra. Och nu kommer såna här verser här som man idag nästan inte får nämna. Men vi får citera Bibeln och det kommer jag göra här. Så att det här som han nu kommer att beskriva är en konsekvens av att inte ära Gud och vara tacksam mot honom. Vers 25. De bytte ut Guds sanning mot lögnen och tjänar och dyrkade skapare istället för skaparen. Han som är välsignad in i tidsåldrarna, står det faktiskt. Och sen säger han amen här. Amen här är alltså en extra förstärkning. Jesus använde ordet på ett nytt sätt amen jämfört med vad det används tidigare. För han använde det med auktoritet, kraft, att liksom, det som jag har sagt nu, så är det. Det finns liksom, det går inte ens att diskutera, utan amen, när Jesus säger amen så är det som gäller då. Och det använder då Paulus på samma sätt då. Vers 26. Därför utlämnar Gud dem mot skamliga begär, för även deras kvinnor byter ut det naturliga umgänget mot det som är mot naturen. Och på samma sätt lämnar också männen det naturliga umgänget med kvinnan och upptändes av begär till varandra och gjorde det som är skamligt, män med män, och fick själva ta emot den lön som de förtjänade för sin förvillelse. Vers 28. Och eftersom de inte satte värde på att behålla kunskapen om Gud, så utlämnade Gud dem åt ett förfallet sinnelag. Egentligen står det ett diskvalificerat sinnelag. Så att det gör sådant som inte får göras. Så att om man går in i avgudadyrkan så får det negativa konsekvenser. Och det är ju det som Paulus lyfter fram här, va? Och då kommer han i vers 29 här. Och nu börjar han alltså rada upp ett antal negativa konsekvenser utav att hänge sig åt avgudar. Uppfyllda av all slags orättfärdighet, prostitution, ondska, girighet, elakhet, fulla av avund, mordlust, stridslystnad, svek och illvilja. Han fortsätter i vers 30. De är skvalleraktiga, förtalare, gudshatare, våldsmän, stolta, skrytsamma, uppfinningsrika i det onda, olydiga mot sina föräldrar. Alltså att inte respektera sina föräldrar är också någonting som han lyfter fram här, va? Fortsätter han. Ointelligenta, trolösa eller svekfulla, kärlekslösa. Det är ganska intressant det ordet som är översatt med kärlekslösa. Om man gör en ordagrann översättning så står det häpnadsväckande. Man får en att häpna över hur illa de beter sig egentligen. Oförsonliga, obarmhärtiga. De känner till Guds rättvisa dom, att det som handlar så förtjänar döden. Ändå gör de inte bara sådant, utan håller också med dem som gör det. Och det här lyfts då fram inför domens dag år 70. Så de lever ju i det här då som ligger framför nu då. Så där stannar vi idag. Och så fundera igenom, läs igenom och låt den här heliga ande leda er. Tack så mycket.